äta det. Hej! Åh, underbart att vara här. Man brukar prata om svenska exporter väldigt ofta. Typ genom liksom musik, skog, bilar, svenska Hollywoodfruar som snattar. Men det är en annan sak vi är världsbäst på, och det är just spel. I det här landet så finns några av världens bästa spelutvecklare. Troligtvis på grund av solbristen i landet. Men grymma är de. En annan sjuk grej är att vi har några av också världens bästa gaminglag i just Sverige. Och det är ännu sjukare att spelbranschen är nu större än både film- och musikbranschen. Applåd! Men vad är då the best of both worlds? YouTube-gamers såklart. Så förbered er på Fortnite och armhålsvett. De nominerade är... Anomaly. Look at my pickaxe. Look at my pickaxe. Spassy. Someone you feel like a god, and when you lose, you feel like you lost because you sucked. Except when fighting Thorn. Kimmy Power. Har vi här? Och så tänkte jag på våran lilla pandabebis. Chris Whippet. Shit. Alltså, jag älskar den där granaten. Cytros. Sitt ner i båten. Och de två som har fått flest röster är... Kimmy Power. Cytros. Vinnaren i årets gaming är Kimmy Power! Tyvärr så kunde inte Kimmy vara här ikväll, men så glada är vi för att hon har skickat en hälsning. Alltså, detta pris anser inte jag som att det är liksom ett bevis på att jag är bäst i världen, eller liksom att jag är bättre än någon annan eller någonting sånt. Jag anser det mer som att det är alltså mina tittares alltså, sätt att visa uppskattning. Att säga liksom tack så jäkla mycket för ett gott skratt. När jag var liten så var det inte så mycket som jag skulle kunna anse som var stabilt under min uppväxt. Och det är ju klart att jag känner liksom, det hänger ju kvar än idag när jag är vuxen. Men alltså trots det, och trots att jag har varit superblyg och inte haft något självförtroende överhuvudtaget, så gjorde jag någonting som jag tyckte var superläskigt och verkade också alltså superkul. Och det var då att lägga upp videos på YouTube. Alltså, jag gick ur min comfort zone. Det här är någonting som jag vill säga till alla blyga där ute, till alla nej-sägare, till alla som liksom trycker ner sig själva och intalar sig att det är någonting som aldrig kommer att gå. Det är bara att göra det. Alltså, jag menar, en dag kanske ni vinner ett pris för det. Stay strong. You have the power.